32,13 bestäm längden av sträckan x. Så vi säger att vi har två rättvinkliga, vi säger att de är rättvinkliga där. Mina figurer är, vi gör så. Vi gör om. Okej, det kanske är bättre. Som är basen, det vet inte vi. Den här, det vet inte vi. Men den här vet vi. Den här är 10 minus x. Så den här är 10 minus x. Det vet inte vi den. Och sen hypotenusan. Jag pratar om den här triangeln. Hypotenusan är 9,0. Och vi har en till. Mycket, mycket större. Så att hypotenusan är 10. Här. Den här är hypotenusan. Och kateten är 9. Ja, det räcker. Vi behöver inte veta om den här. Vi behöver inte dem. Det räcker med de två. Varför är de likformiga? Därför att bägge två är 90 grader. Som ni ser där. De har samma där. Så det betyder den här är likadan. Så att kateten och 90 och sen kateten 9 och 90. Och kateten och den. Ja, det blir bra. Och det är bara algebra det nästa. Vi kan börja med den lilla. Alltså 10 minus x dividerat med 9 är lika med den lilla då. Okej. Jag har gjort. Ja, det var 9. Och sen den andra är 9 dividerat med 10. Om vi har multiplicerat med 9. Multiplicerat med 9 så har vi 10 minus x är lika med 81 dividerat med 10. Minus 10 där. Minus 10. Så har vi negativ x är lika med. Om vi förlänger det med 10. För 10 så har vi 81 minus 100 dividerat med 10. Så att vi har negativ x är lika med negativ 19 tiondelar. Så har vi dividerat med negativ 1. Dividerar vi med negativ 1 så har vi x är lika med 1,9 centimeter.